Hej snälla! Idag tänkte jag prata om Milwaukees M18 Charger. Radion. Positiva egenskaper med den. Ganska solid. Ganska massiv. Tung pjäs. Har en USB inom sig. Har även en AUX-kabel. Man kan köra den utan 230 med batteri. Annars så stoppar man in 230 där och så kan man ladda alla sina batterier och även ladda via USB sina grejer, mobiltelefon eller tablet, eller vad man nu vill göra. Negativt med den då. Ganska dyr pjäs. Bluetoothen funkar. Ganska dålig räckvidd tycker jag. Hackar om man är ute och går. Inte i närheten av den. Luckan vibrerar. Skapar ett väldigt oljud kan jag tycka. Så det bästa är om man har öppet luckan. Annars kommer ni störa er på ljudet. Ja. Annars. Helt okej pjäs ändå. Förutom att den är dyr. Men jag linkar ifall ni skulle vilja köpa den. Jag tycker ändå den är värt det. Jag provtestade en bra ljud in. Körde den i 10 timmar. Då hade jag en plopp kvar på batteriet. Och det var ju ett sånt där 5 ampers batteri. Man kan ju sätta i ett 9 ampers batteri om man vill. Så är man odödlig så att säga. Ja. Vi passar på att tacka alla som följer mig på YouTube. Ni är underbara. Ge mig feedback och kommenterar. Tack så himla mycket. Jag är uppe i 57 följare nu. Hoppas på att bli fler. 100 till att börja med hade ju varit bra. Vi får se om vi kommer dit. Långt kvar. Men tack alla så hemskt mycket som sagt. Ni gör verkligen min dag. Tummen upp. Prenumerera gärna som sagt. Kommentera gärna vad ni vill se för videos. Tills dess, ha det bra.